Hej och välkomna till gamingkollegorna. Idag så tänkte jag att jag ska göra färdigt min NES RGB-mod. För jag... ja, det är dags nu. Jag har fått alla kablar och allting jag behöver ha. Även sista veckan på semestern så jag kan lika gärna göra lite nytta också. Anledningen till att jag gör den här modden, lite som med Gameboyen, är att det är... ganska så dålig videokvalitet på NES. Om man inte vill ha en tjock TV förstås, då döljer ju det dåliga. Med den här modden så kommer vi få ganska schysst, väldigt schysst RGB-signal ut. Som vi kan mata via antingen SCART. Eller komponent för den delen. Något som jag kommer snacka om i videon. Mycket av jobbet som krävs för det här har jag redan gjort när jag började filma det här, för jag skaffade kortet för 2-3 månader sedan. Men jag tog ett uppehåll, så att det är egentligen bara det enkla kvar, det vill säga ansluta kontakter och löda lite kablar och sånt här. Så jag tänkte att vi ska få titta på nu. Ja, kaffe. Då ska vi se. Nu har jag ju köpt in typ 5000 meter av en sån här bra kabel. Flatkabel, strullen ser ut så här. Så det är bunt. Jag kommer inte ihåg hur många ledare är det på. Väldigt smidigt i alla fall när man behöver dra flera kablar. Den här drog jag innan jag hade den här kabeln. Det är komponentvideo. Men strunt samma. Det kommer vara i. Liksom. Inuti nästan, så det är ingen som ser det. Och själv bryr jag mig inte så där jättemycket snyggt. Det är någorlunda snyggt liksom. Så den här är egentligen färdig. Den ska bara anslutas till... fina... Hallå! Ja, skitsamma. Den ska bara anslutas till SRGB. Nu ska vi då börja ansluta den här kontakten. Som är... RGB-video ut, synk, 5 volt och jord. Vilken ände ska vi ta? Vi tar den, för den ska så små. Så då får vi dra lite lim på i värsta fall om inte det skulle hålla. För säkerhet ska kanske. Så jag har skrivit upp ett litet kopplingsschema här. Så det är 6 stora, så inte det är våldsamt mycket att göra på. Jag tänkte ta... ska vi se. Röd, grön, blå. RGB. Etcetera, etcetera. Så vi börjar väl... ja, vi börjar väl så. Det blir jättebra. Så det är jättebra. Jag vet inte om man är på väg att ge upp eller... var är mitt tenn? Nu har vi det. Jag lägger på lite mer. Just det, jag måste ta ut. Jag ska börja byta spets på den här jäken. Trädligt. Jag gillar varslande jag som bor, så här ni säger trädligt. Och andra diverse sömländska uttryck. Hant oftare. Så blir det assimilerad. Så. Där har vi ett. Så jag fyller på lite med tenn här då. Så, pinsett. Fan, ibland ska man ha 3 armar.
senast. Ja, det duger. Då ska vi se. Ska vi fiska från gul synk om någon är intresserad. Inte för att spela någon gång. Får du följa den här själv så får du räkna för dig vill. Hade jag varit smart nu då för typ 2 månader sedan så hade jag inte fyllt det här med tänd då. Så att det är kameran sen hade jag löd på, men det är inte ganska smart ibland. Wow, det funkar faktiskt också. Upps. Ska vi se, så bra liksom, man är lite mer kanske. Då ska vi se, jag vet inte, det är synk. Så sätter vi den igen. Så. Vi ser 5 volt. Orange i mitt fall. Det här har någonting med 5 volt, det har någonting med synk när det är för mig att liksom tala om för tvn när du ansluter till att så, nu är det min tur och nu är jag på liksom. Nu skickar jag video. Snyggt. Jag har rätt. Jädra bra hon kommer här. Oops. Då kan jag se vad jag gör också. Thank you.
du fokuserar har den lilla kameran. Jag sätter på manuell fokus och så hoppar runt och runt så. Ja, ser någorlunda bra ut. Nyttigt att handla sig nära, men det luktar gott. Vi ser hur den här kameran tar sig långt. Satt de någon som nu passade? Oh, perfect. Vi ser vad det funkar. Muten. Det vore smutt om man fick fast den i bägge med samma kabel. Autofokus. Ja, det är inte vackert, men det funkar. Förhoppningsvis. Så. Oops. Ja. Fick så fan. Då ska vi se. Då ska vi röst. Här behöver vi inte ha denna mer. Ska vi se. Min kaffe. Så någonting kanske. Ja, vi börjar väl med ljudet då. Då tar vi jorden därifrån till. Mm. Pinsetten. Ja, det är jävligt bra att ha. Snygg lödning för en gångs skull. Jorden. Bra, sitter fast. Det är fan skönt att veta att kameran sitter fast tack vare lödningen och att du inte behöver tänka skiten i smältlim eller något. Det var ljudet klart. Ska vi se. Då behöver vi ha. Vad blir sen? Det blir en kontakt till komponentvideon.
Vi ser vad jag har min fusklapp. Skriver jag upp vilken färg det var. Två, vi ser den grön. Jag har ju, fan vad smart jag har varit. Jag har ju färgkodat så som det jag tänkt då. Vi ser, här har vi den. Vad är det? Skitsamma. Då ska du på det. Så, vackert. Och då kan vi faktiskt ta och göra färdigt komponent videon då. Nu ska vi se, nästa där av jorden. Då tar vi den gråa. Först pimpen kan vi ta först. Det blir den här racken. Det tips är att försöka löna i rätt ordning. Om du är högerhänt som mig, från höger till vänster är det tvärtom. Om du är vänsterhänt. Så. Med jord. Sen har på lite mer löd. Så borde det fästa bättre. Det var lite tunt. För någon som är nördig som jag undrar vad det är för kabel. Så är det här från en kabel. Till skillnad från den andra. Det går också, alltså det går minst lika bra. Det är väl egentligen bara den som matas 5 volt ifrån strömförsörjningen, den behöver vara lite tjockare. För säkerhets skull. Nu ska vi se PR, den röda kabeln. Ska vi sätta den på. Pierre har lämpligtvis junk med tänder. Försöker så att den går med rakt och snyggt. Så. Så, då har vi ju egentligen bara de här kvar. Och då har vi först, vi har blå, grön, röd, osynken ska vi nog sätta först va? Ja. Vi ser att jag tar dem. Sär lite mer på dem. Så det här med synk är minst lika förvirrande som det är, alltså jag har förstått det som är det, men inte det är superviktigt. Det beror på hur jag ska skicka video till. Det är bara till tvn så kan du koppla som jag gör här. Men
Där tänder jag. Det här då komponent synk. Jag vill säga, om den inte skulle känna av RGB-signalen så kan den ändå använda samma kabel som jag kommer använda här. Och du kommer att få komponent video då. Och bara på min TV så har jag en RGB-skart in. Hon är inte så kinkig. Så. Very nice. Då har vi sen. Ska vi ha den blåa? Under kanske? Vi ser. Fixar lite kamera här. Man kan bika under den här, så. Men det kommer att vara värt det om det funkar det här. En annan till jag ser att det inte skulle funka är om... Oj, ni ser dåligt. Jag ber om ursäkt. Jag måste ändå hålla det här. Bra. Så, tada! En annan till jag ser att det inte skulle funka. Som jag sa, även om det är något fel på en SRGB eller min lödning eventuellt, men det är inte så jättepillet här. Det är inga små komponenter, tack och lov att slipper jag sätta ihop den här själv. Kretskortet alltså. En SRGB, pill. Fantastiskt. Nu har vi två kvar, då ska vi se brun jord, orange, 5 volt. Vad är det med jorden då? Så, allting sitter på plats. Vi går väl till TV:n och testar då. Jag måste ha den här dumma blinkan ut. Frågan är om jag ska ta... Kanske... Nej, jag vet inte. Modda lockout-chippet också. Blinka. Jag kan koppla ur den bara. Ja. Då ska vi se. Det här hjälper. Ett litet problem är att jag får öppna den rent. Kassetten kanske. Jag gjorde så som det. Oj.
Ja, men se där. Funkar ju direkt. Så ska vi höra. Ja. Ser skarpt och bra ut. Här har du bytt uttag bak i TV:n. Jag har två skart in. Det här är inte RGB. Det här är komponent, vi ser komposit. Och så den motsvarande. Nu är den inkopplad i. Vi ser om vi får med den här. Den är fortfarande inkopplad i NES RGB. Men i och med att TV:n inte känner av. Oh, fokusera. Känner av att det är RGB, så blir det den här hemskt fula, suddiga, oskarpa äckorna. Det är sådär som jag har att man inte är så sugen på, i alla fall jag inte är så sugen på att spela det här. Så, då var det klart. Riktigt gött att det ändå funkar så pass smidigt. Jag skulle visa kameran också. Jag slänger upp en länk till den på eBay. Det går att koppla in annat också. Anledningen till att min, jag tror man kan se det vidare, att min NES är ganska risig ut på baksidan, det är att jag hade tänkt att sätta dit en multi-out som finns på Super Nintendo och Nintendo 64. Så jag kan skicka RGB, S-video, komposit i samma kabel då. Men jag struntar i det. Och därmed är det lite hård och sånt där skrams. Men ska jag gjort det igen, så ska jag göra det här betydligt snyggare. Man behöver ha lite borr och sånt där för att få det att funka. Få kontakterna sitta, för de är lite stora. Strunt samma. Det funkar. Funkar för mig. Tycker du att videokvaliteten på din är kass och inte vill ha en tjock TV, så rekommenderar jag att göra det här. Jag skickar lämna en länk nere under videon här till vad jag köpte kortet, vad jag köpte kabeln. Och det finns även väldigt mycket en bra liksom guide hur du sätter ihop det på butikssidan. Ja, det var det. Lämna en like om du tyckte att det var okej. Okay. Lämna en tumme ner om du tyckte att det var dåligt. Kommentera gärna etc. etc. Nu tänker jag fortsätta av semester en stund. Ha det gött. Hej!